Hej allihop och välkomna tillbaka till en ny vlogg. Faktiskt, det var ett tag sedan. Idag kände jag, hej, jag är sugen på att göra en vlogg. Det är nämligen så att Johan är borta idag, det är fredag idag. Egentligen skulle vi båda varit på ett studentfirande för hans kusin. Men jag har lite ont i halsen och är lite snorig och det kommer vara folk på det här studentfirandet som inte kan bli förkylda just nu. Så därför har jag blivit ombedd att stanna hemma. Så ja, jag är hemma helt enkelt. Och jag mår bra egentligen. Men alltså förlåt, jag tittar mig omkring för jag är så rädd att det kommer någon. Men hur ofta går det folk här? Typ aldrig. Anyway, jag mår bra. Men som sagt, jag har symptom. Och folk vill inte bli smittade på det här firandet. Så därför respekterar jag det. Johan är borta över dagen som sagt. Han jobbar imorgon bitti. Så därför kommer han hem ikväll. Annars skulle han sovit i stugan. Skitsamma. I alla fall. Jag har jobbat nu på förmiddagen. Men i och med att jag fick veta att Johan ska jobba imorgon. Så tänker jag att jag kan jobba imorgon också. Så därför tar jag det lite ledigt nu. Klockan är typ 12 eller någonting mitt på dagen och jag har gått ut på en lite lugn promenad. Bara det är så skönt väder idag. Det har varit så varmt de senaste dagarna men nu är det äntligen lite svalare och det blåser lite och jag bara njuter. Ja, så ni ska få följa med mig nu resten av dagen. Jag tänkte, vet inte riktigt vad jag ska hitta på. Jag ska i alla fall besvara frågor som jag har fått ifrån er. Så det blir kul. Men nu promenerar jag lite till. Och sen ser vi om jag har fått några frågor på Instagram. När jag filmar igen. Vet ni vad? Jag kände här mitt ute i skogen att varför inte besvara den första frågan. I trevlig miljö. Så vi ser om jag har fått någon fråga. Hur känns det nu efter att ha bott ett tag i Borås? Längtar du hem något? Och svaret på den frågan är att sen jag flyttade hit så har allting känts extremt bra. Och jag förstår egentligen inte varför. För jag flyttade verkligen till en stad som jag aldrig ens har satt min fot i innan. Där jag inte känner någon förutom min pojkvän då och hans familj. Allting har känts sjukt bra sen dag ett. Och jag... det är klart att jag ibland önskar att jag bodde närmare min egen familj. Men jag träffar dem relativt ofta ändå. Och trots att jag fortfarande inte har några vänner per se i Borås så har jag ett rikt liv som jag trivs jättebra med. Faktiskt, alltså jag bor med Johan, han är en av mina bästa vänner och han får mig att må jättebra och vi får ut så mycket av varandra liksom. Så att det är sällan jag känner att jag längtar, eller det är klart att jag vill ha andra vänner här också, men det är ingenting jag liksom mår dåligt utan i nuläget. Och sen träffar jag som sagt hans familj ofta och hans bror och hans brors flickvän. Liksom, jag har ett umgänge här. Och sen så har jag mina andra vänner på andra delar av Sverige som jag träffar då och då. Och det är liksom någonting som räcker för mig. Sen tror jag ju säkert att det beror på hur man är som person. Det finns ju säkert andra som hade tyckt att mitt liv var astråkigt. Liksom. Men jag fungerar inte så. Jag prioriterar kvalitet före kvantitet när det kommer till umgänge. Och ja, jag umgås med dem jag är nära helt enkelt. Och trivs jättebra med det. Och jag är supernöjd med mitt liv här i Borås. Men sen som sagt, jag tänker inte bo här hela livet. Så fort Johan har tagit examen, vilket är om typ 2 år, så ska vi flytta någon annanstans. Och då söderut. Jag vet inte var, men söderut i alla fall. Men som livet ser ut nu så är jag hur nöjd som helst. Jag känner verkligen att det är dags för en liten städraid i mitt hem. Men det får bli lite senare. Men ja, det är ju en sak jag kan göra idag. Nu tänkte jag avnjuta en liten Pepsi Max. Sen som sagt, jag tror jag behöver städa idag. Och det kan ni ju få hänga med på sen om ni vill. Men, i och med att jag inte ska jobba mer idag så tänkte jag ta vara på den tiden. Och kanske fortsätta jobba med min ljudbok. Alltså till min förra bok. Klarar allt. Det är väldigt kul. Den kommer ju nog släppas. Det kommer ta lång tid. Jag har bara spelat in
introt och de två första kapitlerna. Det tar aslång tid att redigera varje kapitel och att spela in tar ju också sin lilla tid. Så jag ska redigera och spela in några kapitel idag. Men nu kan vi ta och svara på en fråga till. Hur har du det? Hur är livet? Som sagt, jag trivs jättebra i Borås och livet är överlag bra. Alltså sen jag började, eller sen jag slutade gå på p-piller, nu är jag ju helt hormonfri liksom. Och det har ju verkligen förändrat livet, både positivt och negativt. Typ som nu, jag är i slutet av min mens just nu. Och jag mår som bäst just nu. Jag har ingen PMS. Jag är positiv, jag är glad och jag har energi och allting. Och sen så, samtidigt när jag har ägglossning och efter ägglossningen så har jag ibland vissa månader väldigt mycket PMS. Jag kan liksom börja gråta av ingenting. Alltså jag blir irriterad och jag blir ledsen väldigt lätt. Jag får också ångest väldigt lätt när jag har ägglossning. Det är inte varje månad, men ibland. Och sen nu, ett par månader har jag haft ganska mycket värk också när jag har ägglossning. Vilket jag har hört är vanligt också. Jag har pratat med en läkare om detta. Och det har jag inte heller varje månad. Men vissa månader så har jag ju typ som mensvärk när jag har ägglossning. Och den är nästan värre än när jag har mens. Så det är ju verkligen upp och ner. Men som sagt, det jag försöker säga är att på sistone så det här med att jag är i en riktig menscykel igen har verkligen haft påverkan på mitt liv. Men som sagt, både positivt och negativt. För nu, jag kan nästan räkna med att under mensen och ett par veckor efter mensen, då mår jag tipptopp. Och jag har energi och som sagt, jag är glad och har sällan ångest och så vidare. Medan när jag har ägglossning och PMS så kan jag ha svårt att sova, jag kan ha ont och så vidare. Men annars så är jag... Livet är jättebra, jag är i process att ge ut min andra bok just nu. Och det är så spännande och jag är så taggad. I talande stund så kommer den komma upp till förhandsbokning i slutet av nästa vecka. Det är fredag idag. Så om typ en vecka, lite mer, så kommer den gå förhandsboka på förlagets hemsida. Och sen kommer det väl dröja någon månad till innan den börjar säljas. Och jag kommer få hem 100 exemplar till en början. Om ni vill så kan ni även börja förhandsboka böcker av mig. Alltså om någon är intresserad. Jag kommer ju som sagt, jag kommer sälja böcker själv. Precis som förra gången. Och då innebär det då att jag skriver ett litet meddelande i boken. Och ni får en underskrift och så vidare också. Så om ni vill ha en sån så kan ni redan nu skriva till den här mailadressen. Och visar jag ett intresse så skriver jag upp ett namn och så blir liksom du, så blir det prio. Så ja, själva bokutgivningen är ju det största i mitt liv just nu och jag är så taggad på det. Jag är så stolt av den här boken, hörni. Och jag tycker verkligen om omslaget. Jag är verkligen jättestolt på alla sätt och vis. Så det är någonting som ger mitt liv väldigt mycket glädje och pepp för tillfället. Annars, ja, jobbet rullar på. Jag har fått fast tjänst på en dansk skribentbyrå. Jag jobbar på 3 skribentbyråer totalt och på en av dem har jag fått en fast tjänst på 10 timmar i veckan. Vi tar en fråga till innan jag börjar pyssla här med min ljudbok. Hur får man jobb som skribent? Måste man gå en kurs innan? Hur man får jobb som skribent, det är ju att man söker jobbet via CV och så vidare på... Alltså håll koll på hemsidor som typ Indeed, LinkedIn har också jättemycket annonser på skribentjobb. Sen så finns det också en Facebook-sida som heter, jag kommer inte ihåg vad den heter just nu, men jag kan skriva det här. Där jag har fått en del frilansjobb, alltså bara sådär att jag skriver en tidsbegränsat jobb liksom och sen fakturerar jag dem efter det via frilansfinans typ. Så ja, att söka jobben helt enkelt när annonser kommer upp. Det är bara att hålla utkik på de sidorna jag nyss nämnde. Och om man måste gå en kurs innan, det är en väldigt svår fråga att svara på. Jag hade ju gått skrivrelaterade kurser innan jag sökte mitt första skribentjobb. Men jag hade ju aldrig jobbat med något skribentliknande förut när jag fick det jobbet. Alltså det varierar väl hur höga krav de har. Någon av de ställena där jag jobbar nu hade jag ju nog inte fått jobb på om det inte vore för att jag hade
erfarenhet inom branschen. Medan som sagt det första byrån jag började jobba på, där började jag jobba utan att ha någon erfarenhet inom branschen alls. Så det är väldigt svårt att svara på, just eftersom jag hade gått 2 fristående kurser inom skrivande. Akademiskt skrivande och kreativt skrivande. Det var ju inte för att jag planerade att börja jobba som skribent, utan det var bara för skojs skull. Men det kan ju, jag tror ju inte det skadar att ha något sånt i bagaget. Men man vet aldrig, man kan också söka jobb på en skribentbyrå som kanske bara går ut efter dina skills. Man kan ju ha bra skills utan att ha gått en kurs liksom. Och sen när man väl har börjat jobba där och börjat få fler kunder där, så kan man kanske söka sig till ännu fler skribentbyråer. Och då i och med att man har erfarenhet och kan visa att man har erfarenhet, så får man en leg up på det sättet. Ja. Yes. Oj vad jag pratar, jag blir så torr i munnen. Nu ska jag prata lite mer, för nu ska jag spela in lite. Och det var inte så många visningar på min video där jag läste ur min bok, men det spelar ingen roll. Jag tänker att jag kommer fortsätta spela in de videorna ändå, för det var några av er som tyckte det var kul. Nu ska jag sluta babbla. Så vi hörs igen sen, vloggish. Dinos. Jag kände fort igen hans turkosa linneskjorta med korta ärmar. Yes, nu har jag spelat in 2 kapitel och redigerat 1. Och klockan är 2:30, så jag har suttit här i säkert 1,5 timme. Alltså, det är väldigt tidskrävande. Som sagt så skulle jag behöva städa lite. Jag gillar att jag står och vloggar så här old school. Ja, jag skulle behöva städa hemmet lite. Om ni ser så här. Wow, vad fint. Och här har vi en säng som skulle behöva bytas lakan i. Och vi har en soffa med mosade kuddar. Och köket har vi lite rester från min och Johans varma mack och frukost. Och jag har tvätt. Ja, nu ser jag ingenting. Men ja, här har vi tvätt som behöver vikas. Och jag skulle även behöva tvätta mer faktiskt. Så nu tänkte jag nog köra en liten städraid alldeles strax. Men först så svarar vi på en till fråga. Ni har varit så roliga, för ni har faktiskt ställt många frågor. Jag vet inte hur fin den här vinkeln är, men vi kör på den. Just nu så håller jag kameran mellan mina lår. Här är Lollo förresten. Vi fick henne gratis med Matsmart en gång. Och sen dess är hon en mycket viktig familjemedlem för mig och Johan. Vi sover med den här lilla gulliga giraffen varje natt. Är du fortfarande tillsammans med din kille? Ja, det är jag uppenbarligen. Planer i sommar? Jag ska jobba en hel del i sommar. Johan jobbar ju också nu. Han har fått jobb på lager. Så han jobbar några dagar i veckan nu i sommar. Oftast på helgerna. Jag ska också jobba ganska mycket i sommar. Men som tur är, alltså, som skribent så går ju jobbet lite upp och ner. Och jag kan tacka nej när jag vill till jobb. Så att jag kommer ju ta det lugnare än vanligt. Och sen i slutet av juli så ska jag, planerar jag att ha 2 veckor full semester, alltså inget jobb alls. Jag känner att det för den mentala hälsan så är det nog en bra plan. Vi ska vara mycket i stugan i Falkenberg, precis som vanligt. Så fort tillfälle ges så tycker jag i alla fall, och Johan också, att vi ska köra till stugan och vara där. Jag ska vara i Skåne en del, jag ska ner nästa helg på kalas. Johan jobbar då tyvärr, men ja, min systerdotter Ellie fyller 4 då. Och sen ett par veckor efter det så ska jag också ner ett par dagar, för jag ska vara barnvakt till Ellie och min andra systerdotter Lea. Passa på att försöka få in lite annan kvalitetstid med familjemedlemmar över Skåne. Jag ska säkert åka till Stockholm igen om jag känner mig och Lina rätt, och jag vet att hon är ledig.
ända tills augusti. Så vi lär ju försöka få till någon träff till. Och sen i augusti så är faktiskt både jag och Lina inbjudna till vår kompis Filip på fest i Skåne i hans barndomshem. Eller det är 2 dagars fest till och med. Så det ska jag också gå på. Utöver det så har vi inga, eller jag, inga speciella planer. Jag ska försöka färdigställa min ljudbok. Jag lär jobba en del med det på min semester, tror jag. Och sen är det ju såklart utgivningen av min egen bok som kommer ta upp mycket tid. För det blir utgivning i sommar. Och så jag kommer ägna mycket tid åt att packa mina böcker här hemma. Och det är ju i och för sig bara det jag behöver göra. Men det tar mycket tid också. Än så länge ser sommarplanerna ut så. Åh gud vad trött jag är. Vi har redan börjat vända på dygnet. Vi går upp typ 9:30 nu och går och lägger oss typ 1:30, 2. Men det är så det är i sommartider. Så har det alltid varit för mig. Att när det börjar bli ljust länge, liksom, det blir inte mörkt förrän vid 12. Man blir inte trött på kvällen, liksom. Och det är inte så att jag har något att gå upp till på morgonen. För, alltså jag kan ju jobba när jag vill. Så det är inte så att jag måste gå upp en viss tid. Men ja, i natt i alla fall så sov jag lite mindre för Johan skulle gå upp tidigare för att han skulle iväg på det här studentfirandet. Så idag gick jag upp lite tidigare och då är jag lite trött. Ja, intressant. Ska vi köra en liten fråga till innan vi börjar städa? Ska du köpa större lägenhet? Jag vet inte var den frågan kommer från. Har jag pratat om det någon gång? Nej, det tror jag inte. För planerna är i alla fall, det har jag sagt innan, att jag och Johan tänker bo i vår lilla etta tills han har tagit examen, vilket är om 2 år. Vi trivs jättebra här. Och sen när det är gjort, när han har tagit examen och han ska börja jobba, i samband med det så kommer vi förhoppningsvis att köpa hus söderut någonstans. Så nej, jag kommer inte bo i någon annan lägenhet förhoppningsvis än denna. Utan nästa gång jag flyttar, vi flyttar, så blir det till hus. Okej, vad är klockan nu? 4:15, jag har städat i över en timme. Jag har bytt lakan, städat köket, städat toan, dammat lite. Jag har inte varit i solen så mycket idag, men alltså, jag har blivit väldigt känslig för att ligga i solen på sistone. Eller jag tror det är så här nu i början av sommaren att kroppen blir typ helt chockad över att plötsligt bli stekt. Jag brukar ligga alltså typ en halvtimme om dagen ute på balkongen och sola. Idag har jag inte gjort det än, men jag tror inte jag pallar göra det heller. Jag har ju faktiskt varit ute i solen igen idag. Så ja, nu vet jag inte riktigt vad jag ska göra. Jag är lite sugen på att spela Sims. Fun fact, som ingen vet om mig i princip förutom Johan, är att jag har blivit en riktig Sims-spelare. Jag spelade ju mycket Sims typ för när jag var barn och tonåring, och sen så gjorde jag inte det på många, många, många år. Och sen för typ något år sen så laddade Johan ner det till mig.
Alltså på Steam. Sen har jag varit fast i perioder. Det brukar gå lite upp och ner. Men nu, senaste tiden, har jag verkligen spelat väldigt, väldigt mycket. Jag bygger framförallt hus och inreder och så vidare. Hur kul som helst. Så det kanske jag tar och gör snart. Men först tar vi och svarar på ännu fler frågor. Ni är så långt borta. Vi drar in den lite. Oj, oj, oj. Kan du ej börja med YouTube igen? Jag gör ju det. Jag får nu svara den här tjejen privat och säga kolla in min kanal. Inte för att jag lägger upp så mycket, jag lägger upp typ en gång i månaden max. Men det är i alla fall bättre än för något år sedan när jag hade uppehåll på 8 månader åt gången. Vad drömmer du om just nu? By the way, du är helt fantastisk. Tack snälla. Vad jag drömmer om just nu? Ja, min författardröm håller ju i sig. Jag är ju författare nu, jag är på väg ut med min bok nummer 2. Men någonting jag verkligen håller tummarna för och som jag kommer få veta inom ett par veckor, det är om jag har fått ett stipendium som jag har sökt. Jag har sökt ett stipendium för utgivningen av bok nummer 2. Jag ger ju ut med ett hybridförlag igen, vilket betyder att jag betalar för tryckningen och så vidare. Och det har ju funkat bra. Alltså, inkomsterna har ju... Jag har börjat gå plus typ nu på min första bok. Så jag får ju tillbaka hela min investering, men det är ju fortfarande... Det hade ju varit nice att bara få... Att stå på noll och bara få... Bara gå plus direkt på en bok. Inte för att det är för pengarna jag gör detta, obviously. Eftersom jag har inte gått plus mycket på första boken. Med tanke på alla utgifter och så vidare. Och den har bara varit ute i något år. Jag vet inte, det hade gjort mycket för min skrivaranda och min inspiration. Liksom att känna att jag inte behöver betala massa pengar för att ge ut en bok. Så att jag har sökt ett stipendium och det kommer jag få veta inom ett par veckor om jag har fått. Och jag håller verkligen tummarna för det. Så det... Om det är någonting jag drömmer om vet jag inte. Men ja, det hade känts bra. Det är någonting jag verkligen hoppas händer. För att min författardröm lever ju och frodas. Och jag vill skriva fler böcker i framtiden. Kanske böcker för vuxna till och med. Lite mer, inte bara ungdomsromaner. Även om det är en, det ligger mig nära hjärtat att skriva för unga. Så det är väl det jag drömmer om, precis som jag har gjort i många år. Att fortsätta skriva och få ge ut fler böcker. Vad mer drömmer jag om? Jag har ju börjat komma in i en period när jag verkligen... Nu längtar jag verkligen efter typ så här att köpa hus. Och jag börjar längta efter familjelivet och så vidare. Men det är en sån här skön längtan. Det är så här, jag vet att det är inte är imorgon, för det hade jag blivit stressad av också. Och jag vet också att det inte är om 10 år, liksom. Jag vet om allting går vägen då förstås. Nu pratar jag ju bara bästa möjliga situation. Så kommer jag kanske ha en liten familj inom några år. Och det är ju någonting jag verkligen drömmer om. Att få barn och bo i hus och kanske ha en hund och sådär. De här åren som jag och Johan har kvar ensamma innan vi förhoppningsvis bildar familj är ju... jag vill ta vara på dem på bästa sätt och resa. Vi pratar om att åka till Thailand i vinter fortfarande. Vi har inte bokat någonting än. Jag håller väldigt mycket koll på flygpriser och så vidare. Och vi vet inte, vi kan inte boka förrän vi vet hur Johans schema ser ut i höst. Än så länge kan man se... Hur han har det fram till oktober. Men vi planerar ju att resa i december. Eller i november om det går. För det är billigare att resa i november. Ja, resa, barn, familjeliv, hus, författandet. Det är det jag drömmer om just nu. Hur ser framtida skrivandet ut? Det är en fråga som stressar mig lite. För jag har ju den här boken som ska släppas nu. Och sen så efter det så, jag har en bok som jag har skrivit typ 20 kapitel på, men den är inte uttänkt, alltså hur det ska sluta, storyn är inte liksom färdig, det kommer ta lång tid innan jag kan färdigställa den, för jag jobbar också. Jag önskar att jag bara kunde liksom söka ett stipendium så att jag kan skriva på heltid, ta ledigt från skribentjobbet liksom och bara skriva på min bok. I några månader, det hade ju varit drömmen. För ja,
Som det ser ut nu så blir det ingen tredje bok på ett bra tag. För tiden finns helt enkelt inte att sitta och skriva. Eller tiden finns, men inspirationen har inte heller riktigt funnits. Det är så här, jag skriver för webben hela dagarna. Och sen när jag är ledig så är det sällan jag orkar sitta och skriva mer. Om ni fattar vad jag menar. All min kreativitet och så går åt till mitt skribentjobb. Jag, som sagt, jag vill ju jättegärna släppa fler böcker. Och jag har en bok som är påbörjad. Men jag måste bara skriva klart den. Jag måste ta mig tiden och hitta tiden att arbeta ut hela historien och få ner den och så. När du är ute och festar, vilka är dina topp tre favoritdrinkar? Det var en rolig fråga. Jag dricker faktiskt öl en hel del ute på krogen. Det är svalkande och helt okej gott. Helst, alltså coronaölen är riktigt god. Vad mer? Om jag köper en drink så, alltså jag är lite allätare när det kommer till drinkar. Jag tycker Aperol Spritz är gott, jag tycker mojito är gott. Eller andra typ fruktiga, goda, fräscha, syrliga drinkar typ. Topp tre, ja då skulle jag väl säga öl, mojito, Aperol Spritz. Okej, hörni, jag tänkte faktiskt ta avsluta vloggen här. Jag har kikat igenom materialet och jag tror att vloggen definitivt är tillräckligt lång. Lång nog. Det räcker nog med 20 minuters Maja babbel. Ja, så nu ska jag ta och slappna av. Jag ska ta något mer gott att dricka. En liten iste. Ja, så nu ska jag dricka den och jag ska nog ta och spela lite Sims eller redigera den här vloggen. Jag får se vad jag känner för. Och sen bara ta det lugnt. Alltså jag är ju faktiskt lite sjuk, även fast det har sagt att det märks i den här vloggen. Men jag hostar och jag snyter mig då och då. Och är lite tröttare än vanligt. Så jag ska bara ta det lugnt nu resten av kvällen och vänta in Johan. Ja, så det var allt för mig idag. Jag hoppas att ni tyckte om min lilla vlogg, min lilla Q&A-vlogg. Ni får ha det så jättebra, så syns vi och hörs förhoppningsvis snart. Puss och kram! Mwah.